Hej och välkomna tillbaka till Rikard och Klarts stryktipsmagasin med mig Alexander Bäck och med Melke Sandebäck. Vi är bara två idag, därför blir det varsin spik vi tar ut och varsin halvgardering. Det är ju en liten speciell kupong med tanke på att vi har VM till helgen, men det är inga VM-matcher på stryktipset. Däremot är det 6 miljoner kronor i jackpot, så det är ingen kall kupong, fast det är lite League One-matcher. Dock börjar vi med kupongen med tre stycken matcher hämtade från vänskapslandskamper, där vi bland annat hittar Sverige-Algeriet och sen Turkiet-Tjeckien och Albanien-Armenien i kupongens topp. Resten av matcherna har hämtats då från League One, alltså engelska tredje divisionen. Det är många fina klassiska lag även i den serien. Men min spik börjar vi med då, och det är faktiskt Albanien hemma mot Armenien. Jag kommer spika albanerna här, som gjorde en mycket fin hemmamatch i veckan mot Italien. Man hade ledningen med 1-0, sen vände Italien till 2-1 innan Albanien låg på för 2-2, hade bland annat totalt sett ett par skott i ribban, och Italiens reservkeeper storspelade faktiskt i den matchen. Så att Italien sen gjorde 3-1 tycker inte jag spelade den matchen alls, så Albanien var bra. Det enda lilla minuset som talar för ettan, och det kanske inte är ett jätteminus, eller det är ett jätteminus, det är ju att Chelsea-forwarden Amando Broja utgick skadad i den matchen och åkt hem till London, så är inte med här. Men jag tycker ändå att den här ettan är så pass bra, för Albanien är ett bra landslag med i princip bara spelare från toppligorna i Europa. Och då handlar det om Serie A, La Liga och League One. Så det är ett riktigt bra lag Albanien har. Armenien däremot, ny förbundskapten, bygger nytt. De har skickat med 6 stycken debutanter i den här truppen, och har borta en 7-8 spelare som normalt sett är med i en 11. Det är ju inte, de här matcherna ligger ju inte på FIFA-datorn, så alla lag skickar inte sina bästa, skickar inte spelarna till landslaget den här helgen. De spelade 2-2 borta mot Kosovo i veckan. Och Albanien är ett mycket starkare lag än Kosovo. Så att, jag tycker att Albanien ettan är fin, och den kommer inte, jag tror inte att den kommer sticka iväg så mycket procentuellt heller. Det kommer inte bli en superspik. Så att, jag tror att vi kommer hitta lite värde till slut i den spiken. Just nu sträcker det till 59%, men det är tidigt. Melker, vad har du hittat för spik den här veckan? Nej, men jag gillar ju gröten i de lägre divisionerna i England. Så jag har hittat match nummer 13, Sheffield Wednesday mot, ja, det här namnet kan vi uttala, men Shrewsbury. Shrewsbury, ja. Ja. Eller Shrews, ja. Ja, i alla fall. Vi ska spika ettan, så vi behöver inte diskutera så mycket om hur det uttalas. Men Sheffield Wednesday som misslyckades med kvalet förra året uppåt mot Sunderland, och har börjat storsatsa igen. Man kom från 3 raka segrar, och man var nära att slutsa av 15 i ligacupen senast. Man får på straffar, och här är den match man bara ska vinna om man fortfarande vill hänga med uppe i toppen. Man har redan 5 poäng bakom från den klara platsen upp till uppflyttning, så nu gäller det att hänga med här, och man möter ett lag som blir 14:e plats, som är både nöjda med att ligga där, men åker inte ner, men man går heller inte upp. Så att jag tror verkligen att ettan här kanske inte springer iväg så mycket heller, eftersom det är inte så många som har koll här nere i League One. Så att, jag spikar ettan i match 13. Ja, jag kan bara hålla med dig, Melke, där. Sheffield Wednesday som du sa, det var en jättenära grupp redan i fjol och har satsat ännu hårdare i år. Bland annat värvat in en duo från Rotherham. Och det är lite intressant i det, för att Rotherham gick upp och ändå så lyckades man värva Rotherhams 2 bästa spelare. Och sen har man ändå kvar legendarer som Barry Bannan och Liam Palmer i laget. Så att hemma på Hillsborough är det en jättestark etta. Alltså, vi är helt eniga. Sen har vi då 2 halver. Och där tror jag du börjar, Melke, i match 10, Lincoln City, Mozambique. Ja, det är ju Lincoln City som har spelat på hemmaplan, och jag spelar ju ett kryss där. De kom ifrån
sju raka hemmakryss där man har spelat åtta matcher och man har vunnit en och man är obesegrad på hemmaplan. Men man har sju kryss och det är ju inte ett superbra statistik. Men det är ju bra för vårt stryktips här som jag tror där varenda statistiken kommer fortsätta. När man möter ett Morecambe som ligger redan på nedflyttningsplats och har redan 3 poäng upp för att komma upp på säker mark mot Accrington. Så att här kommer man nog ligga kvar efter denna matchen. Det är en av de tuffare bortamatcherna mot Lincoln och jag spelar ett krysset här och hoppas på att statistiken fortsätter. Det är ju väldigt sällan man ser det. 7 kryss och en seger på hemmaplan den här säsongen. Så att, ja, det luktar ju kryss igen och samtidigt som gästerna faktiskt har 3 raka 1-1 matcher också. Så att, vi försöker jobba in krysset för Lincoln blir ju favoriter där. Men ett stabilt lås. Och jag har väl ett liknande lås kan man säga i matchen under då. Oxford United mot Forest Green Rovers. Där jag också går på 1 kryss. Oxford har lyft sig på slutet, har nu 6 raka utan förlust och är ett lag som ska vara med i toppen av serien och har visat det på slutet. Slog Port Vale hemma senast med 4-0. Forest Green Rovers är ju ett litet snacklag som förra året då gick upp från League 2. Men i det läget då där de har någon miljöprofil i då och då är mycket snack om Forest Green. Men League 1 är en helt annan nivå och tränaren lämnade efter förra säsongen när de gick upp och deras bästa spelare lämnade också. Och de har haft det jättetufft och det är ju nu jumbo i League One, vilket inte är överraskande på något sätt när man ser till deras trupp. Dessutom är de väldigt skadedrabbat. Så att Oxford skulle kunna också till och med vara en spik, men 1 kryss är ju ett förbannat starkt lås tycker jag. Så vi har två spikar här då i Match 3, Albanien, Armenien en etta då, tack vare att Armenien lämnar sina bästa spelare hemma. En stomme hemma. Och sen har vi då spikat Sheffield Wednesday hemma mot Shrewsbury en etta. Och tittar vi på två halvgarderingar så är det ju då, har Melkers halvgardering i Lincoln City, Morecambe, 1 kryss match 10 och 1 kryss mellan Oxford United och Forest Green Rovers. Så att där har vi vår kupong och det är ju 6 miljoner i jackpot, Melker. Det ökar ju intresset Ja, markant. verkligen. Det gör ju alltid att andelarna säljs slut lite fortare och det är alltid roligt. Precis, jag hugg Melkers andelar i tid. Du har gjort det ruskigt bra, bara hoppas att formen håller i sig. Vi kan väl nämna också då på kupongen att Sverige möter då Algeriet. Sverige som vann lite överraskande på neutral plan i Spanien mot Mexiko senast. Är favoriter nu hemma mot Algeriet trots att då Ekdal, Kulusevski och Isak saknas. Jag tycker ju att det här är en match som man ska måla på alla tecken. Algeriet har bland annat Manchester City-stjärnan Mahrez som gjorde 1-0mot Mali i veckan. Det blev 1-1 till slut. Sen har vi ytterligare landskamper då i Turkiet, Tjeckien. Tjeckien som saknar sin skyttekunga Patrik Schick som inte är med. Och Turkiet gjorde det klart bra i veckan mot Skottland, vann med 2-1. Så där har vi väl lite andra fina matcher också på den här kupongen. Så att, ja. Jag tycker att den ser hyfsat intressant ut med tanke då på att det är 6 miljoner i jackpot. Då hoppas vi på 13 rätt på andelarna Melker och att vi jobbar in bägge spikarna här. Ja, men det gör vi. Nu får ni ha en bra helg och taggar vi igång för VM sen. Ha det bra Precis. nu. Ha det bra. Hej. Hej.